Då ska vi ta oss an den så kallade klassiska skolan inom krimteorin. Och det är verkligen en ordentlig, riktig klassiker som har mycket relevans än idag. Gamla anor i viss form ny tappning, men väldigt betydelsefulla även för krimvetenskapen även idag. Vi kallar alltså den för den klassiska skolan. Och viktiga personer här är Cesare Beccaria och Jeremy Bentham. Får be om ursäkt för mitt eventuellt slarviga uttal av Beccarias namn här, men vi får leva med det i alla fall. De här två var födda och verksamma under 1700-talet. Den här tiden påverkar deras sätt att se på orsaken till brottslighet. Som vi har pratat om tidigare så har man längre tillbaks i historien förklarat brottslighet framförallt med ondska, att människan är besatt av ondhet och kan inte egentligen styra över sitt eget agerande, utan det är de onda makterna och krafterna som styr över människans beteende när hon begår brott. Det här under 1700-talet och upplysningstidens ideal som sätter liksom vetenskapen i större fokus och ifrågasätter de här religiösa sanningarna. Man kan ju verkligen ifrågasätta huruvida det överhuvudtaget kan kallas en vetenskaplig teori att förklara saker med att man är besatt av ondska, eftersom vi inte kan vetenskapligt pröva huruvida det här stämmer eller inte. Vi kan alltså inte söka att falsifiera, som vi pratar om när vi pratar om varför teori är central i den vetenskapliga processen. Vi kan inte försöka liksom att vi kan varken verifiera eller falsifiera den teorin. Bentham och Beccaria, deras syn på brottslighet är en teoribildning som liksom är beforskad och som går att vetenskapligt pröva. Ja, som sagt, de förkastar helt den här gamla så kallade då sanningen om att människan begår brott på grund av att man är besatt av ondska. Vad ska ni kunna om den klassiska skolan? Jag tycker att man ska känna till de här två namnen såklart. Man ska känna till i vilken tid. För tiden talar säger någonting till oss om vad det här liksom har kommit ur för typ av ideal någonstans. Men man ska framförallt känna till den klassiska skolans grundpremisser vad gäller förklaringen till brottslighet, varför människor begår brott. Och det är egentligen det här, att människan är fri att göra egna val. Så i rakt motsats då till spiritualismens tankar om att människan är besatt av ondska och inte kan göra egna rationella val på något sätt, så är då den klassiska skolans grundpremiss att människan är fri att göra egna val. Människan är vidare egoistisk, det vill säga att människan drivs av någon form av vilja att göra det som är bra för en själv snarare än att göra saker som är bra för andra. Egoism kanske inte, det kan man ju fundera på, är egoism något positivt eller något negativt? Kan det finnas bra saker med att vara egoist? Jag kan ju personligen tycka att viss mått av egoism kan vara bra. Men egoism i den bemärkelse kanske som Beccaria och Bentham pratar om, där man begår brott, vilket ju oftast per definition betyder att det drabbar någon annan negativt. Om inte någon annan fysisk person, så åtminstone staten på olika sätt. Då kanske det inte är så positivt att vara egoist. Men människan är fri att göra egna val och vi drivs av egoism. Människan är dessutom hedonistisk. Och med hedonism så menar man strävan efter behovstillfredsställelse. Och i den klassiska skolan så menar man då att man strävar efter att maximera pleasure. Alltså njutning i livet. Och minimera obehag eller smärta, pain. Det här är de två engelska begreppen är de som oftast används när vi pratar om den klassiska skolan. Så pain och pleasure.
Så hedonismen, strävan efter behovstillfredsställelse. Och de här liksom övervägandet som människan gör då, när människan väger då för- och nackdelar, det är det som leder fram till brottsligheten sen då egentligen. När vi pratar om den så kallade rational choice-teorin längre fram här, då kommer vi se att det är liksom den bärande premissen i den, att människan då är rationell i det här valet mellan att begå brott eller att inte begå brott. Så där kan ni se liksom att den här premissen om hedonismen och egoismen och i kombination med hedonismen går igen även i modern tid då. Så människan kommer liksom begå brott så länge pleasure överväger pain. Så länge det ger mig mer välbehag att begå brottet än vad det i alla fall teoretiskt sett hotar med obehag, konsekvenserna av att begå brottet, då kommer jag att begå det här brottet. Det här kan vi koppla ihop till jättemycket som vi kommer komma in på senare också. Att vi kommer att prata om en teori längre fram som heter teorin om sociala band. Som handlar om att människor inte begår brott på grund av att man kontrolleras av olika sociala band till exempel familj. Så här. Jag kan tala lite för mig själv då, att ett stort pain för mig, en stor liksom obehag för mig hade varit om min familj hade tyckt att jag var en dålig människa för att jag begår brott. Så man kan se liksom den här grundpremissen som den klassiska skolan sätter om pain och pleasure och sökandet efter behovstillfredsställelse, den kommer vi kunna se gå igen i väldigt många moderna krimteorier. Men här är det liksom som den absolut viktigaste grundpremissen då i den klassiska skolan. Människan är fri att göra egna val. Vi är egoister och hedonister. Och sammantaget så leder det fram till då att människan väljer att begå brott. Det blir då jätteviktigt här. Vi är fria att göra egna val. Och vi kommer basera de valen på egoism och hedonism. Överväger det positiva med att begå brott det negativa som hotar oss som konsekvens av att begå det här brottet, då kommer vi begå brottet. Då väljer vi att begå brottet. Så den klassiska skolans grundpremiss om att vi väljer under de här förutsättningarna. Om vi då tittar på brottsprevention, för då är det är ju en sak att då ha en teori om varför människor begår brott. Men den är ju liksom betydelselös om vi inte kan tillämpa den praktiskt på något sätt och använda den. Så vi ska försöka att hela tiden här då koppla till brottsprevention också. Ja, inom den klassiska skolan, Beccaria och Bentham ser på ändå straffet har en central roll i brottspreventionen. Så vi ska bestraffa människor, men inte för att hämnas på ett begånget brott. Det är inte i vedergällningssyfte som vi ska bestraffa människor, utan vi ska bestraffa människor för att de och andra ska avstå från brottslighet i framtiden. Det här kommer vi prata om senare i den här kursen också som de preventiva syftena med straff. Och då kommer vi prata om begrepp som allmän prevention och individual prevention. Vi går inte så djupt in på de begreppen just nu, utan vi nöjer oss med att preventionsbegreppet har vi med oss härifrån. Och det betyder att förebygga. Så straffet är brottspreventionen i det här fallet. Straffet ska stå i proportion till det lidande som gärningspersonen har orsakat samhället eller brottsoffret. Alltså, Beccaria och Bentham tycker inte att man ska straffa liksom onödigt hårt, utan de är emot hårda och inhumana straff. Men samtidigt för att deras liksom teori då ska, alltså deras teori bygger på det här att människan väljer att begå brott som en egoistisk och hedonistisk handling. Och för att straffet ska ha en preventiv effekt. Straffet är ju pain, eller det teoretiska pain i alla fall. Det är hotet om pain. Och då måste straffet vara liksom lite mer kännbart än vad det ger
pleasure att begå brottet. För att människan ska välja. Men jag ska vara laglydig. För hotet om straffet är liksom mer tyngre än vad jag kan vinna på att begå det här brottet. Straffet ska stå i hyfsad proportion. Det får inte vara orimligt hårda straff. Men de måste vara kännbara på så sätt att människan faktiskt avskräcks från fortsatt brottslighet. Och att andra ser det här och tänker, oh, det där vill jag inte vara med om, det där straffet. Så att jag ska inte begå det här brottet. Annars var det inte en preventiv funktion. Även det här kommer vi se har stor betydelse för till exempel den svenska brottsbalken än idag och vårt sätt i Sverige att se på straffet är starkt influerat av den klassiska skolans idé om straffet som ett preventivt verktyg, ett förebyggande verktyg för att motverka brottslighet. Detta är grundpremisserna i den så kallade klassiska skolan. Vi ska försöka bygga vidare på det här i kommande filmer här och återkomma också till såklart när vi då pratar sen om straffrättsliga påföljder i en annan del av den här kursen.